Efter en vecka av hårda prövningar har vi kommit fram till finaldagen av Bootcamp 2016. Det här, det ska avgöras och det är nu vi ska kora vem som blir årets bootcampare. Veckan har varit helt fantastisk. Allt överträffade mina förväntningar. Det har varit riktigt, riktigt kul vecka. Lärorikt, pokermässigt, men framförallt allt roligt vi har gjort. Det känns bra inför finaldagen. Jag har lurat alla att jag har en viss spelstil hela veckan och nu slår man om helt. Ja, den här veckan var riktigt rolig och spännande. Det har varit kul och bra tävlingar och lektioner. Och allt som har skett leder som upp till idag liksom. Så här ser förutsättningarna ut inför finalbordet. Har Loda lyckats maskera formen under veckan för att explodera när det verkligen gäller? Kommer Robins cashgame-rutin ta honom ända fram på detta djupstackade finalbord? Eller ska Payam kunna hantera pressen som chipleader och ta hem titeln? Det ska vi ta reda på nu. Okej hörni, allt jag gjort under veckan leder fram till det här finalbordet. Kommer ni ihåg alla ledord vi har pratat om under veckan? Och allt jag har lärt er? Lycka till! Shuffle up and deal! Jag kom in som trea här nu idag. Är lite att jobba med, men det känns fortfarande rimligt med tanke på strukturen och sådär, så att jag ser att jag har goda chanser. Ah, 3-3! Alltså, det är ju sjukt det där är, eller? Wow! Känns det? Ja, det känns okej. Ändå först ut. Ja, det är först ut eller ingenting. Du måste vinna, liksom gå för att vinna. My worst card ever som kom på gamen. Varför bettar du inte turn då? Det spelar ingen roll för du har hängt med på törn för du hade färgdrag. Så då du hade färgdrag så hade du damen så du hade inte lagt dig. Nej, han hade inte lagt sig. Men om du leder så vill du väl att jag ska följa med? Så det är så många outs som jag inte vet att du har att jag har. Så du ger oss något med gratis istället? Nej, men gratis, alltså istället så hade jag ju blivit av med 5000 spänn om jag hade bettat 5. För du hade ju hängt med, eller hur? Så tänker jag. Kanske fel, men... Det är det. Men jag tänker så. Det är okej. Okay. Fortsätt tänk väl. Kom igen då! Hur känns det Frida? Vad är det för fråga? Det känns, jag är irriterad. Nu ska jag gå och kissa för jag har suttit och hoppat. Jobba kung!
Ja, kom in som chipleader nu, fyra känns det. Nej, inte alls bra såklart. Riktigt, riktigt besviken. Det är riktigt besviken, det är det enda jag säger. Klassisk flip. Kom igen, Lola. Nice hand. Tack. Kåk endast. Du har inte flip sen våren 97. Vad fan är det här alltså? Nio bigs. Nej, men lycka till. Ja, nu är det GG. Ja. Nice hand, mannen. Tack. Räckte inte hela vägen. Nej, flippen var inte på min sida då. Känns det? Nej, det är inte surt. Det är, man kan ju få stå med dam en gång liksom, men det är, jag fick in det bra så man får vara nöjd. Ja, Amanda Loda. Vi är heads up. Nu ska det avgöras vem blir årets bootcampare här i pokalen. Lycka till. Ja, vi är två kvar nu och kanske var lite överförväntat. Däremot så kände jag att antingen kommer jag långt eller så åker jag ut först. Det känns bra att det är jag och Loda som är heads-up för att han har inte jättemycket erfarenhet. Varken av poker eller heads-up, men ja, han är lite oberäknelig på samma gång så att man vet ju aldrig vad man ska förvänta sig. En kram! Hur känns det? Hur känns det? Det känns fantastiskt bra. Jag är otroligt glad. Ja! Jag hade den här bilden i huvudet när jag åkte hit och det var det här jag ville allra mest. Ja, och det här gör mig jättemycket självförtroende på SM och jag hoppas på ännu en pokal där. Jag ska göra mitt allra bästa för att vinna poker-SM 2016. Ja, här har vi henne. Vinnaren av Bootcamp 2016, Amanda. Vi har haft en fantastisk vecka. Jag hoppas att ni också har haft det. Nu ses vi nästa gång i poker-SM Online Main Event 27 november. Lycka till där! Segraren i Bootcamp 2016 vinner förutom äran den perfekta uppladdningen inför Main Event i Poker-SM online. En lyxig pokerdag på Casino Cosmopol i Göteborg. Vill du också hänga med på den resan? Gå in på svenskaspelspoker.se och tävla!